historia startar någonstans 13 oktober 2011 klockan 17:55 cirka tiden där. Vi var i Långbergsskolans gympasal i Nyköping. Jag hade precis tränat klart med våra elever och de satt och stretchade. Och vi hade inte hunnit plocka undan så mycket så saker var kvar. Och jag skulle köra ett sista trick tänkte jag. För att det hade gått ganska bra för mig den här träningen. Och jag skulle köra ett trick som heter wall flip 360. Vägg bakåtvolt med ett helskruv. Waffle brukar det också kallas. Så jag tänkte att nej, men det här ska ju gå bra för att jag har ju klarat andra trick den här dagen. Så första gången jag gjorde det så sprang jag, körde, landade men rullade ifrån den och tänkte att nej, men jag måste ju landa den ordentligt och stå. Då har jag lyckats. Andra gången jag körde så sprang jag, gjorde volten, gjorde skruven, landade men jag hörde jätteknak i mitt knä. Det som hade hänt var att jag hade så mycket skruv kvar så jag landade. Men knät höll på att vrida sig fortfarande. Så det gjorde jätteont. Jag låg och skrek lite grann. Skrek aj och grejer. Mina elever kollade. Men jag har någon regel som säger så här: 5 minuter får jag vila. Och sen så får jag upp och köra igen. Men jag kunde inte gå. När jag kom fram senare till akuten så fick jag reda på att mitt främre korsband var av. Och det suger ju för att jag var tvungen att operera den. Kunde inte ens gå ordentligt. Som tur där så gick operationen jättebra. Och rehabstiden gick också bra. Det tog några månader. Men jag var tillbaka helt enkelt. Nu till någonting som hände nyligen. 27 april 2018. Klockan ungefär 20:20 tror jag att det var. Vi var i T-hallen här i Linköping. Och vi skulle köra lite olika grejer. Vi skulle köra någonting som heter strides. Först på de här låga plintarna kan man säga. Det är att man tar ett steg på varje. Sen ska vi köra kong, en ganska vanlig parkourtryck, en press, alltså att det landar med båda fötterna. Och sen köra en framåtvolt eller frontflip. Då gjorde jag det. Jag sprang och körde strides på dem, körde kong och landade. När jag skulle hoppa och trycka ifrån för att kunna göra framåtvolt, då hörde jag att det knakade lite grann. Så jag gjorde framåtvolten, landade, hände ingenting. Men kom ihåg att jag hörde att det knakade lite grann när jag precis skulle trycka upp för att kunna göra framåtvolt. Och där fick jag skitont och skadade knät igen. Nu vet jag inte riktigt vad som hände mer. Nu väntar jag på svar för sig, men det var slut på det.